Hej på det! Varmt välkommen till energileksrapporten för september månad 2023. Vad kommer att hända då? Nej, inte så mycket. Så. Jo, det händer, du har säkert märkt, det händer väldigt mycket och det kommer att hända ännu mer såklart i september. Allting accelererar. Och innan jag börjar förmedla vad jag fått från Andrej, när jag öppnar upp och förmedlar från Andrej, ska säga att det här är en lek med ord, energileksrapport, väderleksrapport. Och precis som vädret så påverkar det inte alla på samma sätt. Och det är inte samma väder överallt. Och jag förmedlar det som flödar genom mig. Om det resonerar med dig, helt perfekt. Gör inte det, ja, är också perfekt. Och det jag upptäckte är att jag börjar verka som att jag får en försmak innan på vad som komma skall. Och det är säkert många av er, kanske precis du, som redan har känt det jag kommer att beskriva nu. Och den här bilden här, jag får ni symbolisera. Det är en tjej där som står och drar undan en slöja för att se någonting annat. Och som jag sagt förut, det har hänt mycket. Det var extremt mycket sol ett tag. Det var som att solvinden och solen aktiverade och planterade frön i dig. Så mycket energi kommer såklart via solen och solvinden. Och sen var det väldigt mycket vatten. Ja, ett frö behöver vatten såklart. Och känslor och så vidare. Så allting naturen speglar de inre processerna såklart. Mycket känslor, översvämningar, vatten, känslor som kommer upp till ytan, kommer inte undan, det visar sig tydligt i det yttre. Och den här slöjan då, man skulle kunna tänka att det var okej, vi kommer att se världen som den är, vi kommer att se genom inte illusioner, man brukar säga att illusioner är någonting som inte finns, men det är klart de finns, för de finns ju där. Men illusioner är inte någonting som inte finns, utan det blir en begränsning först när man tror att det är det enda som finns. Så en illusion är inte någonting som inte finns, eftersom allting finns. Såklart. Du kan inte säga, nej men det är en illusion bara, den finns inte. Jo men, ja den finns, men det är inget problem. Det är för att det är en del, man kan säga att separationen är en illusion. Ja, men det är inte det. Separationen finns. Om du sitter på en jordgubbe och ser bara jordgubben, bara den fysiska manifestationen, ja, då kan man säga att du är begränsad. Eller du ser på ett begränsat sätt. Men det är ingen illusion för det. Men att du ser jordgubben som en unik manifestation av allt som är, och att du och jordgubben är egentligen samma sak. Ja, då kan man njuta av den här illusionen av separationen. Jag har sagt många gånger förut. Och den här slöjan som dras undan nu mer och mer, det handlar inte så mycket i det yttre, utan det handlar om slöjan som hindrar dig från att vara den du är. Så det är mer en inre slöja. Att det är du som blommar ut, och det här kommer att öka i september ännu mer. Det är redan många som har upplevt det, att de mer och mer känner sig som en främling i sin egen kropp. Jag känner, vem är jag? Vad är det här för någonting? Vem lever det här livet? Du kan se på saker du har sett en miljon gånger förut, och du ser dem på ett nytt sätt som att du inte har sett dem förut. Och som jag förklarat i tidigare videos, det som händer är att mer och mer av det du är inkarnerar eller flödar in i din kropp. Det är som att fler delar av det kommer in i en kropp, och de delarna har inte varit här förut. Så det är nya delar, ska man kunna säga. Nya, ja, de är skitgamla. Såklart. Tidlösa delar, men de har inte varit på jorden förut, för vibrationen har varit för låg. Både på själva jorden, på den fysiska verkligheten på jorden, men även i din kropp. Så du har inte kunnat härbärgera. Din fysiska kropp har inte kunnat klara av energin nu som flödar in i den. Och det som flödar in är mer av det du är. Så det kommer att öka ännu mer i september. Du kan känna att du är, det är som att du är både med i en film och tittar på filmen samtidigt.
Det är som att du blir den här observatören, att du observerar dig själv och du hör dig själv prata. Och du kan umgås med människor, du kan känna att du är där, men samtidigt är du inte riktigt där. Och jag kan säga så här, vi kan säga så här, allt är precis som det ska. Det här är del i processen. Och du kommer också att se tydligare. Det kommer att bli den här divisionen i samhället. Den här divisionen, det är så verkligen redan nu som det är minst två olika verkligheter, två olika världar. Vissa lever kvar i en värld av rädsla, oro och skuld och skam. Det är allt hemskt som kan hända och som påstås hända. Och så finns det andra som liksom, som inte ens kliver in i den verkligheten. Utan väljer att leva i en annan verklighet. Och den här divisionen kommer att öka ännu mer. Och det är så en verklighet eller en ton som är dissonans, som tar mer än den ger, som inte är resonans med, som inte är resonant med livet. Den kommer att själv, det är så self-destructive, den kommer att utplåna sig själv, för den är onaturlig. Någonting som är dissonant med själva livet kommer inte att kunna fortsätta existera. Det här är ingenting som har att göra med rätt och fel, utan det är en naturlag bara. Och du kommer också att märka mer och mer att du kommer att se igenom försök till manipulation, försök att dra dig ner, försök att få dig att ge bort din ofantliga kraft. För det är så här, din kraft, din sanning, din källan som flödar genom dig, kärleken som fyller dig och flödar genom dig, som skiner från dig som en sol mer och mer. Den kan inte tas ifrån dig, du kan bara ge bort den. Eller du kan bara minska den genom att gå in i oro och skuld och gå ner i en begränsad vibration helt enkelt. Men det är så att, precis som vi har sagt förut, det här är en naturlig process, den går inte att stoppa. Precis som det inte går att stoppa en födelse eller stoppa våren eller stoppa jorden från att snurra runt solen. Ingenting man kan tycka eller bestämma, utan så är det bara. Det är lika med din process. Du kommer uppleva, det kan ha fysiska symptom, du kan ha saker kan skifta under dagen. Du kan känna otrolig resonans med en person eller med mat eller en situation. Och så på eftermiddagen kan du känna, nej, helt borta. Och det här är också precis som det ska. Så skiftena sker otroligt snabbt nu. Då kommer det öka ännu mer. Och om du tycker eller tror att du borde ha kontroll över det här, då kan vi säga att det är liksom bara, du kan lika gärna försöka stoppa ner en hand i en flod och stoppa en flod. Det går liksom inte. Och den profetia som pratar om att det är många som försöker klamra sig fast vid kanten på den här floden, livets flod, och det går liksom inte. Det kommer att vara väldigt jobbigt och det kommer att göra ont i händerna och försöka hålla sig kvar i nära och hindra förändringen och sådär. Men det går inte. Så det är att släppa taget. Och släppa taget handlar absolut inte om att ge upp. Det är som jag sagt, surrender är motsatsen till att ge upp. Surrender är en form av aktiv acceptans. Och alla känslor du upplever, alla känslor som dyker upp i dig, låt dem flöda ut bara. Försök inte, som sagt, inte definiera, inte kategorisera, inte ens försöka, ja, och definitivt inte försöka tänka bort. Där, åh, nu ser du, nu var jag, det här var obehagligt. Nu ska jag tänka positivt. Ja, gör hur du vill, men oftast så fungerar inte längden. Surrender är, som vi ser det som fungerar. Det du surrender to, det du liksom öppnar upp för, det är ju dig själv, din sanning, själva livets flöde genom dig. Och du kommer mer och mer att lägga märke till skillnaden mellan att fokusera på allt som är fel och fokusera på vad som vill skapas. Det är en otrolig lockelse i att rikta den här oron och frustrationen och miniångesten på någonting i det yttre, någonting som ska bort, någonting som ska försvinna. Bara vi får bort det där, då blir allting bra.
Då går man in i problemlösning. Man tror att det är någonting i det yttre som ska förändras. Men problemlösning, som jag sagt, det har ingenting med skapande att göra. Det har ingenting med rent skapande att göra. För det som händer om du löser ett problem, om du dyker upp ett annat problem. Eftersom du är inställd på att hitta problem och lösa dem. Och alltid peka på någonting i det yttre som ska göra allting bra. Och om det där bara försvann, då blir det bra. Ja, då kommer du hitta någonting nytt. Så lek, det är vi också pratat om förut. Vad vill du skapa? Vad vill skapas genom dig? Vad vill, det är som jag sagt också, det handlar inte så mycket om vad ska du göra med livet. Vad vill livet göra med dig? Vad vill livet göra genom dig? Vad vill skapas genom dig? Vilken värld vill du leva i? Vill du leva i en värld där alla hjälps åt, alla respekt för andra, där kärlek är en slags grundläggande drivkraft för allt umgänge och allt skapande? Ja. Kämpa den känslan och bli ett med den. I september kommer att bli, öka ytterligare, som sagt, den divisionen. Den grupperingarna i samhället kommer att öka ännu mer. Och det är precis som det ska, för en ökad division är ett steg på vägen till enhet. Och gör ditt bästa för dig, försök att övertyga någon. För det är ofta så, ju mer en person försöker övertyga andra om någonting, desto mer tvivlar de själva. Så låt människor vandra sin väg. Ta ansvar för dig. Och se till att du mår så bra som möjligt. Och släpp skuld och skam. Det handlar inte om att må bra på bekostnad av någonting annat. För det fungerar inte så. Det är inte så att det finns en begränsad mängd kärlek till exempel. Okej, okay, om du fyller det med kärlek. Så blir det mindre åt någon annan. Det är inte så. Det blir bara mer. Det som jag sagt förut. Det är som om du lyssnar på en låt. Så här av någon streamingtjänst. Du lyssnar på en låt. Det är inte så att du minskar den låten för andra. Så om du lyssnar jättemycket, då kan andra lyssna mindre. Det är liksom helt oändligt. Och ju fler som lyssnar på den låten, desto större blir den. Och så är det med kärleken. Ju fler som tillåter kärleken att flöda igenom sig, desto större blir det. Den är helt, helt obegränsad. Det går inte att göra slut på kärlek. Helt omöjligt, eftersom den är överallt, genomsyrar allt. Och som jag sagt förut, kommer du märka ännu mer. Skapelsen eller källan eller universum, vad vi nu väljer att kalla det, kan bara göra för dig det den kan göra genom dig. Så vill du ha mer kärlek i ditt liv? Ja, sprid mer kärlek i ditt liv. Det är som många säger, alltså, var den förändring du vill se. Det börjar med dig. Börja med dig. Världen är en spegel. Vi ser det vi själva är. Så ser du massa trevliga, kärleksfulla människor. Ja, perfekt. Och du kommer mer och mer se den här glimmande källan av kärlek i alla bakom de här skalen. Och vi säger det igen. September. Om vi nu leker med siffror. Siffror är kul. Det är den nionde månaden i vår tideräkning, eller vår i den gregorianska tideräkningen. Nionde månaden, och nio är ju en slags avslutning på någonting. Samtidigt, september betyder också sju. September betyder sju. Sept, sju, octo, oktober, åtta, november, novi, nio och december, deci, tio. Så egentligen är det så att september, oktober, november, december är sju, åtta, nio, tio. Så sju är också en avslut. Det är som den sista delen innan nästa oktav. Då, ja, re, mi, fa, so, la, ti. Sen kommer då. Så sju är också en avslut. Så september kommer att vara en månad med väldigt mycket, en avslutande månad. Du har chansen att liksom verkligen släppa taget om gammalt. Du har chansen att släppa taget om det som hindrar dig. Det är som att du är luftballong och du kan släppa dem med sandsäckarna som hänger runt om. Bara släppa dem. Bara släppa dem och
segla ut i en luftballong. Så september handlar väldigt, väldigt mycket om att släppa. Om vi tar den här bilden ner. Du behöver släppa, det är egentligen en gammal bild av dig själv. En gammal bild av dig själv. Och det här kommer att ske automatiskt. Det är ingenting du behöver. Åh, nu ska jag släppa en gammal bild av mig själv. Utan det här är bara, det är som ett fröskal. Skal faller undan. Och du kommer att uppleva, det kommer att kännas konstigt. För du kommer att vara, ja, på samma plats. Men som en ny person. Eller ny som en, ja. Och det kan kännas väldigt förvirrande och konstigt. Det finns säkert någon definition på det om du skulle gå till en psykolog. Har lite begränsat tänkt där. Så man ska alltid definiera och se att någonting är fel. Men det är helt precis som det ska. Och det här är också som allting annat övergående. Ingenting vara för evigt. Och liksom ta en känsla. Om du låter en känsla flöda fritt, den håller på väldigt kort tid då. Jämförelsevis om du trycker undan den, så kan den småputtra i ett helt liv. Genom surrender, genom aktiv acceptans, öppnar det för oss. Okej, men bring it on. Give it to me. Kom igen. Du kan uppleva kroppsliga symptom och så vidare. Det är ofta också övergående. För mer och mer liv flödar genom dig. Det som jag sagt förut, du kan få feber helt utan anledning. Ja, men det är för att mer och mer energi flödar genom dig. Precis genom en kabel så blir den varm. Men september kommer handla väldigt mycket om avslut. Väldigt mycket om att släppa taget. Inför vad som komma skall. För en ny oktav. Om släppa taget, i det här fallet så innebär det till stor del att du blir större. Eftersom du släpper taget av mycket som har begränsat dig. Och det är så ett fröskal eller en rustning eller vad du, ett skydd. Det är ett skydd, men det är också ett hinder. Du kan bygga in dig i en bunker och vara väldigt skyddad för vad det nu kan vara. Men ja, du är också väldigt begränsad. Och lika med rustning, den kan skydda dig, men den är också väldigt begränsande. Och ett fröskal är precis som du ska. Det har syfte att skydda det magiska miraklet innanför skalet tills det är dags att gro. Och det är den symboliken, den metaforen vi brukar använda eftersom den är naturlig. Det är som att det är fröet inom dig börjar gro. Och det första som kommer ut ur ett fröskal, det är alltid roten. Den kommer ut, den söker näring, vatten och näring, och sen kommer själva grodden. Helt naturligt. Så jag undrar vad mer vi ska ta upp. Ja, rent praktiskt då. Ta hand om dig. Det finns en kropp om du känner dig dragen till någonting. Du känner dig dragen till att äta någonting. Ja, men gör det helt utan skuld och skam. Först då kan du känna vad den gör med din kropp. Oftast är det så att om du verkligen äter någonting och verkligen njuter av det, så har det en väldigt positiv effekt. Och du kommer också skifta från, jag har också gjort en annan video om att du kommer att skifta från att ha en relation till saker till att ha en relation med saker. Om du står på gräsmatta naken, det får jag säga, det får det om du vill. Nakna fötter, barfota på gräsmatta. Då kan du uppleva mer och mer att du har inte en relation till gräset, du har en relation med gräset. Så varje foster du tar, det är som att du smeker själva jorden och jorden smeker dig. Du har en relation med, och du har en relation med naturen, inte till naturen. Och när du dricker vatten, du har en relation med vattnet. Det som jag sagt förut, det är som att hela skapelsen älskar med sig själv hela tiden. Du är mitt i ett enda stort samlag. Så när regn träffar ditt ansikte så smeker skapelsen, och skapelsen upplever sig själv genom ditt möte med regnet. Och det kommer du att uppleva mer och mer. Man kan kalla det för mindfulness, man kan kalla det för tantra, vad som helst. Men det är verkligen att uppleva med sinnena och tillåta den här kärleksakten att äga rum. Kärleksakt, lite hårt ord. Ja. Kärleksdans kanske är bättre.
Men september, vi sammanfattar igen. Det kommer handla om att slöjor faller. Det handlar inte så mycket om yttre slöjor, utan det handlar om inre slöjor. Att mer och mer av dig själv, mer av det du är, kommer fram, visar sig i världen. Och andra kommer att märka det här. De kan komma och dras till dig. Men det är helt enkelt. För det är så, när man slutar söka. När du slutar söka, då börjar du stråla. När du slutar söka saker utanför dig själv, då börjar du stråla. When you stop seeking, you start radiating. Då kommer det inifrån dig själv. Och det handlar inte så mycket om att öppna. Så många säger, vi måste öppna oss för att ta emot vad det nu är, ljus eller öppnas. Öppna för att ta emot någonting. Men du kanske ska öppna för att släppa ut istället. Det ser vi, det är det handlar om. För du har ju allt i det. Här är direkt kontakt med källan. Bortom tid och rum. Det var ju någon historia någonstans. De sa att det var någon gud som snackade. Ja, de satt och snackade. Ja, men du, vad ska vi gömma hemligheten för människan? De sa, är vi där på månen? Det kommer de inte åka till. Jo, det kommer de åka. Men längst ner i det djupaste havet. Nej, de kommer åka dit också. Det är inget bra. Och de klura. Jag vet, de kanske fika lite. Och så tog de promenad. Sen var det en gud som sa så här. Nej, du, jag vet. Perfekt. Vi gömmer det i människans hjärta. För det kommer hon aldrig att leta. Men där letar vi nu. Och det där kanske är så. Det som vi söker. Det är många som vi säger. Många springer skitfort ingenstans. Många är i den här stora jakten och letar efter någonting. Men vi kanske inte är på väg någonstans. Vi kanske alltid är framme. Och allt det vi söker kanske finns i oss själva. Det kan vara så. Vi behöver inte gå särskilt långt. Så förbered dig på september. Det kommer vara mycket avslut, mycket släppa taget. Mycket som faller undan. Det här är ingenting du aktivt behöver göra, utan det du behöver göra är aktivt acceptera det här. Det kan vara personer, det kan vara platser, det kan vara vad som helst du kommer känna. Det kan vara tankar, det kan vara tänkesätt. Helt plötsligt kanske du inte är orolig mer. Helt plötsligt kanske du slutar se saker som rätt och fel. Helt plötsligt kanske du börjar se på världen med kärlek och säga, jag älskar dig till allting du ser. Titta på träd, du älskar dig träd. Eller på din kopp med te, så, du älskar dig. Då är det hända grejer. Det blir någonting helt annat. Så där. Och som sagt, det handlar om din fysiska kropp. Vila om du behöver det. Många upplever det när du är extrem trötthet. Kan komma från ingenstans. Det kan vara helt plötsligt har du jättemycket energi. Det kan vara att du känner dig utanför dig själv. Som sagt, det främlar din egen kropp. Du kan, är du redan öppen för energier och för andra dimensioner och så vidare, kan du upptäcka att det blir ännu större. För det går inte att vandra i flera världar nu. Utan du, mer och mer så kommer du att bli det du är. Du kan fortfarande vara kvar på en plats. Men i din nya roll. Och då kan du verkligen förändra saker. Bara genom att vara den du är. Vara det du är. Mycket avslut, mycket släppa taget. Och varje gång du släpper taget om någonting så får du tillgång till mer kraft. Det är som att du öppnar en draglucka. Varje gång du tar bort lite av din rustning så öppnar du en draglucka så att elden i ditt inre får mer syre och brinner bättre. Till slut når den sin kritiska gräns, kritiska massa, kritiska storlek, och då blir som en vaken sol. Sovande solar blir vakna solar och blir den här stjärnhimmel som lyser upp från jorden. Vackert. Nätverk av solar. Det behövs så lite. En människa som vibrerar och kärlek balanserar upp många miljoner människor som spelar en låtlista av oro, skam och skuld och rädsla. Så där,
Vi önskar dig verkligen allt gott och surfa på de här vågorna. Känner du dig lite ensam och frustrerad? Gå med i här, The Awakening Love Tribe. Fantastisk plats när människor är på samma resa som du och förstår vad du pratar om. Du kan säga vad som helst, fråga vad som helst. Men bara kärleksfullt och accepterande och stöttande och underbart. Så du är inte ensam. Även om vi vandrar själva så behöver vi inte göra det ensamma. Som jag säger, även om vi måste äta själva för att få mat så kan man äta tillsammans. Och titta i varandras matlådor. Åh, vad är du lagar för mat? Här kan man få tips. Även om vi äter som sagt själva. Vi kan inte äta åt någon annan. Så kan vi göra det tillsammans. Än en gång. Allt gott. Tack för att du är här. Tack för att du är där du är. Tack för att du gör det du gör. Världen är garanterat bättre för att du är i den. Så ja, tack för att du inkarnerar. Och med kärlek verkligen. Det är spännande tider. Väldigt spännande tider. Och du är... Du är den du väntar på. We are the ones we have been waiting for. Vi är de vi väntat på. Det är nu det händer. Fantastiskt. Som vanligt. Älskar dig själv genom att kyssa dig på händerna. Eller ja, vad du vill. Så syns vi snart igen. Och surfa. Surfa på de här vågorna av förändring. Släpp taget om stranden och låt dig föras av livets och kärlekens flod till någonting helt, helt obeskrivet. Okej, ha det bra.